Ihop området i Helsingborg ska ett hamn- och industriområde förvandlas till en modern stadsdel som inom 20 år ska befolkas av mer än 20 000 personer. H+-området ger oss unika möjligheter att från grunden bygga nya integrerade och miljösmarta försörjningssystem från fastigheterna och hela vägen till reningsverket. Långsiktig hållbarhet kräver att vi tänker nytt och utvecklar nya system för att ta tillvara på det vi lämnar efter oss, såväl avloppsvatten som matavfall. Att sortera avloppsvatten och matavfall ger stora fördelar. Vi kan producera mer biobränsle. Vi kan återvinna fosfor och föra tillbaka det till jordbruket. Vi kan få effektivare rening av avloppsvatten. Vi kan minska mängden giftiga ämnen som sprids på åkrarna. Och vi får en mindre mängd läkemedelsrester som rinner ut i havet. I H+-området ska vi installera vakuumtoaletter. Det är en beprövad teknik. Fördelarna är att vi kan minska vattenmängden i toaletterna med upp till 80% och få en torrare restprodukt som utan förbehandling kan användas till biogasproduktion. Genom att installera avfallskvarnar i varje kök tar vi hand om matavfallet på ett rationellt sätt. För användarna är det både smidigt och enkelt, samtidigt som kvarnarna gör att en större mängd matavfall samlas in. Effekten blir att produktionen av biogas ökar och avfallsrummen blir fräschare. Restprodukterna från H+-området, svartvatten, gråvatten och matavfall, ska ledas till en ny reningsanläggning där vi ska testa nya metoder för att hantera de olika fraktionerna. Vi har redan testat att samröta svartvatten och matavfall. Metoden fördubblar produktionen av biogas. Dessutom ökar kvaliteten på gödselprodukten genom att vi inte blandar in gråvatten som innehåller våra hushållskemikalier. Utgångspunkten inom H+ är att avfallssystemen ska vara robusta och driftsäkra. Med det menar vi att det inte ska vara något krångel eller obehag för användaren och att den tekniska livslängden ska vara minst 50 år. H+ ska representera långsiktig hållbarhet med effektiv resursanvändning.